Hej och välkommen till detta midsommarspecial på den här kanalen. Om drygt en vecka, eller om 5 dagar, är midsommar. Så jag tänkte att vi skulle göra lite midsommarmat. Så det kommer bli en liten serie i 4, kommer en idag eller imorgon. En på torsdag och en på fredag. Om just min midsommarmat. För nu, detta år är ju speciell. Alla kommer att fira på olika håll. Min familj kommer att fira på olika håll också, så vi kommer att vara några på olika ställen. Jag kommer att fira min hemma med Aldis. Så jag vill inte visa er min midsommarmat som jag ska göra. Det blir mycket potatis. Jag har inhandlat 6 kilo potatis, så jag tänkte vi skulle fixa. Och jag tänkte vi börjar med potatis. Så jag tänkte vi skulle börja med att koka potatis. För vissa av rätterna ska ju vara kokta kalla potatisar i. Som en potatissallad ska vi göra. Vi ska göra en Janssons frestelse. Vi ska göra en nubbesallad. Vi ska göra en gubbröra. Och grejer. Men vi ska ha potatis här fall. Så vi ska ha 1 kilo potatis. Vi börjar med 1 kilo potatis. Så så 1 kilo potatis. Det här är en potatisskalare. Vi ska göra grymt mycket potatis, så jag tänker inte stå och skala alla potatisar, så jag fuskar mig fram i alla fall när det är så nära midsommar. Så, lite vatten. Potatis. Så där, då har vi alla skalade potatisar. Och nu ska vi plocka ur några stycken. Så vi får 2 kilo där. Vi tar en liten så. Så, 4 potatisar tar vi ur. Det här ska vi använda till potatisgratängen. Eller Janssons frestelse. Så den ställer vi undan. Och koka potatis vet jag alla hur man gör. Så. Lägger potatis, fyller upp vatten till. Så det täcker. Saltar. Och så när det kokar upp så vrider man ner plattan och väntar tills potatisen är mjuk. Och så i samma veva som vi kokar potatis så tar vi och kokt ägg. 4 stycken hårt kokt ägg. Så. Så där kokar vattnet. Skruvar ner plattan på hälften, på 5 ungefär. Och så får det stå ungefär 20 minuter där tills potatisen släpper på stickan när man tar ner den. Så. Äggen håller på för fullt. Så när de börjar koka ska man också skruva ner. Och det ska vara 8 minuter. Jag brukar inte köra 7-8 minuter. Jag brukar ta 8 minuter.
Och de äggen ska sen kallna. Och vi ska använda till ägghalvor. Jag gillar ägghalvor till sillen och potatisen. Så, då börjar det hända lite grejer här då. Så, börjar vattnet koka, vrider vi ner plattan. Det är samma som potatisen. Och så får den stå så i 8 minuter. Så. Nu har det gått 8 minuter. Så där. Då är del 1 av midsommarserien avklarad. Vi har kokat 3 ägg, hårdkokta ägg. Vi har skalat 2,5 kilo potatis, varav 2 kilo ska vi råskiva till Jansson. Och så har vi kokat 4 potatisar som ska kallna och så ska vi ha det i potatissallad och så här grejer. Så nästa avsnitt tänkte vi ska göra inlagsill, 3 olika inlagsiller. Och sen ska vi göra ägghalver, vi ska göra Jansson, vi ska göra gubbröra. Så det blir mycket mer framöver. Så vi ses nästa video. Hej då!